Välkomna till en kort passionsandakt från Björneborgs kyrka. Vi är inne i stilla veckan och igår var det palmsöndagen och vi inledde med att sjunga psalmen 443. Dig vi lovsjunger ärar. Jag ska berätta lite mer om den här psalmen. Det är ett stycke som jag har lånat ur en av våra äldsta kristna tidskrifter, Budbäraren, och det är en man som heter Torbjörn Arvidsson som har skrivit det här om den här fina psalmen. En härlig sak med psalmboken är att den inte bara innehåller vår tids sånger utan också slitstarka psalmer som sjungits i många århundraden och i andra länder. Till palmsöndagen har vi en pärla som stämmer in på detta. Dig vi lovsjunger ärar. Psalmen 443. Den känns modern, men skrevs redan år 820. Att vi sjunger den idag har vi Anders Frostenson att tacka för. Ingen har betytt mer än Anders Frostenson för vår nuvarande psalmbok. Han har inte bara skrivit många omtyckta egna psalmer, utan också introducerat en stor mängd både välkända och okända psalmer från andra länder och gjort lysande bearbetningar av dem till svenska. Dig vi lovsjunger ärar skrevs av spanjoren Theodulf som var präst och poet och teolog och redan vid 25 års ålder blev biskop i Orleans i Frankrike. Psalmen lär i originalet ha haft inte mindre än 35 verser. Den svenska texten är enkel och fräsch. Barnen och de fattiga nämns särskilt bland dem som hyllar Jesus. En detalj är att Frostenson har slopat många och i texten, vilket gör att den får ett fint flyt. Lägger man kläder och strör palmer, går mot uppståndelsen, ljuset. Som så ofta är det kombinationen av bra text och bra musik som gör psalmen så härlig att sjunga. Carl Bertil Agnestig, som skrivit melodin, är nog mest känd för sin pianoskola Vi spelar piano. Han tonsatte också körsånger, barnvisor och psalmer. Agnestigs skicklighet visar sig i att hans sånger är enkla att sjunga och samtidigt så melodiska. Han har även skrivit melodin till Lär mig att bedja av hjärtat. Psalm 214. Psalmen 443 kunde gärna sjungas oftare, även på första advent. Det är ju samma bibeltext den dagen, men den är skriven speciellt för palmsöndagen. I passionstiden är annars många psalmer med rätta målstämda, men det måste också få finnas en jubelton när vi hyllar Jesus vid intåget till Jerusalem. Dig vi lovsjunger ärar. Dra in oss i Guds barns lovsång genom alla tider till vår frälsare och Herre. Alla ska nu läsa för oss en liten text ur passionsserien från Markus evangeliet. Varsågod. Det var två dagar kvar till påsken och det osyrade brödet högtid. Översteprästerna och de skriftlärda söker efter ett sätt att kunna gripa Jesus med list och döda honom. De sade inte under själva helgen, för då kan det bli oro bland folket. –
Den här texten handlar om förberedelserna för judarnas största högtid i Jerusalem. Mängder av människor, tiotusentals, har samlats från hela Medelhavsområdet för att fira hur judarna blev räddade från fångenskapen i Egypten. Många har redan anlänt, andra kommer de närmaste dagarna. Det är kryllar av folk överallt. Och så är det då denna Jesus som har kommit. Och de ledande religiösa auktoriteterna, överste prästerna, stora rådet, fariseerna, de skriftlärda, de känner att marken gungar. Att deras religiösa auktoritet är ifrågasatt och hotad. De känner säkert också oro för att denne Jesus ska betraktas som en upprorsledare och få med sig massorna i ett uppror mot den romerska makten. Pontius Pilatus kom ju själv från staden Caesarea vid havet där han annars håller till, med en rejält väl tilltagen här, och inkvarteras i Antoniaborgen, granne med templet. Därför så tänker de att något måste göras, och nu snabbt. Och de söker efter ett tillfälle att kunna gripa och oskadliggöra denne Jesus från Galileen, från Nazaret. Men de tänker lite strategiskt att, ja, att gripa honom mitt under själva högtiden, när det är så mycket folk som trängs på gatorna och speciellt vid templet, det kanske blir svårt. Svårare än vad de mäktar med. Och de är ännu inte klara över hur de ska göra. Och något av det tankesättet kanske vi också kan ha. Vem är denne Jesus? Vad är det så märkvärdigt med denna påskhögtid? Är det så viktigt? Gör det så stor skillnad? Ja, för mig så betyder påsken allt. Det är kärnan i den kristna tron som utbildar sig. När Jesus kommer, blir människa och offrar sig själv för dina synder och mina. Och slutligen, det bästa av allt, uppstår till evigt liv. Och med löftet att vara med oss alla dagar till tidens slut. Amen. Låt oss be. Evige Gud, vi tackar dig för att din son blev människa och tog på sig förnedring och lidande, ända till döden på korset. Hjälp oss att följa honom i tro och lydnad. Och låt oss med honom uppstå till evigt liv. Genom Jesus Kristus, vår Herre. Amen. Låt oss också tillsammans be Herrens bön. Vår Fader, du som är i himlen, låt ditt namn bli helgat. Låt ditt rike komma. Låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver, och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran i evighet. Amen. Tag emot Herrens välsignelse. Herren välsigne er och bevara er. Herren låt sitt ansikte lysa över er och vara er nådig. Herren vände sitt ansikte till er och give er frid. I Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Amen.
Som avslutning ska vi få höra ett postludium av Jörgen Hasselblad på orgeln i Björneborgs kyrka.